Har du en kund som är riktigt skogstokig, som börjar bli personlig, man behöver aldrig ta någonting personligt, och jag har världens bästa sätt för att klara av det här. När de säger så här: ja, men du är pantad, ni ljuger, ni har så jävla dålig service. Så upprepar du exakt samma sak. Ja, du är så jävla pantad, du har så taskig service, ni bara ljuger. Men det skulle jag aldrig säga. För jag tycker om dig, jag vill att du ska få bra service och lösa den här uppgiften. Och det vill väl du också? Kunden fattar inte hur illa det låter när de svär, när de blir personliga. Så det man gör är att man upprepar exakt ord för ord vad kunden säger. Du är så jävla dum, du är pantad. Men jag skulle aldrig säga det till dig. Men jag skulle kunna säga samma sak. Men jag vill ju hjälpa dig och du vill att du ska lösa det här, eller hur? Världens bästa sätt. Kunderna fattar inte, de hör illa det låter och de tappar garden och du kan hjälpa dem.